Den här episoden börjar med en Serie A-match mellan Milan mot Torino. Och Milan ligger bra till just nu i ligan. Jag tror de är på någon sjätte plats. Vi kommer strax se när tabellen kommer upp. Och vi spelar då hemmaplan i San Siro mot Torino. Och vi ser här även att det är Milan som är på sjätte plats. Och Torino är inte ens på, i topp 10 i tabellen. Så de ska egentligen inte vara några problem. Och vi ser här Christian skär bollen i den 12-11 minuten och försöker dra på skott här. Men han får inte med sig det målet. Det kom rakt på målvakten. Och sen så förstår jag inte... I den 37 minuten där så får faktiskt Torino sin första chans. Och det var deras första farliga chans liksom. Och sen några minuter efter det så är det Milan igen som anfaller. Där Pato kunde ha passat mig. Men han var brottades med två försvarare. Så bollen hamnar hos Boateng som passar mig. Jag släpper den tillbaka till Nocerino som drar på ett skott. Men deras Torino-målvakten kommer med en bra rättning där. Vi vinner en hörna där som kan vara farlig. Så den kom inte till Christian den här gången. Den kom till Acerbi som är, jag tror, mittbacken i Milan. Men han kunde inte få något mål där. Och han kunde inte kontrollera bollen ordentligt. Och vi går då till andra halvlek med 0-0 i ställningen. Och men jag har snackat med Christian. Christian kommer in full med energi här. Och hoppas på att kunna vända matchen. För det är en väldigt viktig match inför hemmafansen och så. Men det är Torino som attackerar i den 54 minuten. Så fick den första farliga chansen här i andra halvlek. Där Sucho, eller Sucho är det så han heter. Fick ett iväg ett skott. Men målvakten Amelia kom med en räddning där. Och sen inte förrän 80 minuten så får faktiskt Torino matchens första mål. Och 81 minuten, förlåt. Och de tar då ledningen med 1-0. Efter ett fint vänsterskott från, jag vet inte, anfallaren från Torino. Men Milan ger inte upp. Och vi försöker bara få tag på bollen. Men Torino spelar riktigt bra passningsspel. Och Vrido vänder bort försvaret här. Och så är det farligt läge här ännu en gång. Med Amelia räddar ännu en gång. Och i den 89 minuten så är det fortfarande bara Torino här. Och de bara skjuter och skjuter. Men Milan försvararna bara blockar och försöker bara blocka. Och i den 90 minuten där de får en hörna. Men där slarvar Torino för spelaren och kunde inte få kontroll på bollen. Istället är det en kontring och Christian är riktigt farlig på kontring. Han ser Pato springa här. Och Pato som är så snabb, han kan sätta in den. Men det gör han inte. Han lägger den tillbaka till Christian som passar De Jong. Och så lägger upp den till Nocerino och han kunde sätta dit det där målet i den 90 minuten. Och jag blev så glad när vi äntligen kvitterade. Vi fick knappt några chanser i den här matchen. Men Torino verkligen dominerade sönder oss. Även det var vår hemmaplan. Men vi ser även att fortfarande efter målet så spelar Torino upp sig. Och de Sucho igen som passar till Verdi. Men han skjuter men det blir blockad igen. Och sen så skottar de på Milan Basto i vägen så gott de kan. Jag bara hoppas på att någon ska ta bollen och rensa den. Men det är fortfarande Torino som får iväg ett mål. Och får iväg ett skott och det blir mål också. Och det är inte sant alltså. Ni förstår varför den här episoden heter. Det är inte sant. Hur kan det hända att efter att vi gör mål i den 90 minuten så kommer de och i sitt anfall så lyckas de sätta dit 2-1 målet. Det var så riktigt, riktigt äckligt alltså. Jag blev så sur. Jag var så glad att vi kunde kvittera och komma hem i alla fall härifrån med 1 poäng. Men Torino stjäl det poänget från oss och tar hem faktiskt matchen. Eftermål i den 90 minuten. Det var en tung förlust för Milan-spelarna och för vår målvakt. Boateng där är helt sur. Jag vet inte vad han tänker på. Han tänker på att döda alla de här Torino-spelarna. Och vi ser att matchrating var bara 6,1. Jag fick knappt någon boll. Jag kunde knappt göra någonting liksom. Så det var inte så mycket som kunde hända där för Milan. Men Christian blev ändå hyllad av sin manager. Och han säger att jag ändrar på spelet väldigt mycket och han tycker om att spela mig och jag vet inte vad, massa sådana här. Och vi ser att jag uppfyller också alla mina krav, eller mål förlåt, som managern vill att jag ska uppfylla liksom. Så det är bra. Och efter den här Torino-matchen så är det Europa League där det är Milan som möter Toulouse. Toulouse? Ja. Toulouse, men managern bestämmer sig för att vila mig och hellre spela Pato El Shaarawy i den här matchen. Och det är bara viktigt att vi tar hem den här matchen, får hem 3 poäng i Europa League-gruppen. Och det är Emanuelsson i den 20 minuten som öppnar då målförrådet för Milan.
och Boateng och Strasser utökar den ledningen till 3-0. Och Milan ser ut att gå mot en säker seger. Pazzini som också hoppar in istället för El Shaarawy lyckas också göra ett mål, och han som har fått så mycket kritik, han börjar göra mål. Däremot är det en annan som börjar få kritik, och det är Alessandro Pato som inte har gjort så mycket mål. Och det hoppas Milan, de Milan-styrelsen och ledarna, att Pato ska ändra på det. Så de bestämmer sig för att spela Christian och El Shaarawy tillsammans i den här Serie A-matchen mot Atlanta. Och så villade de Pato hellre, tyckte de. Det var ett bättre val, det tyckte de, enligt träningen och allt det som har hänt runt omkring den närmaste tiden. Och vi ser att det är en bortamatch för Milan. Vi spelar på Atlanta eller Atalanta. Jag har ingen aning. Va? Såg jag fel? Ja, jag har ingen aning. Milan fortfarande är på sina 12 poäng. Och vi har ratat ner då till sjunde plats. Och vi ser här, vad är det de heter? Atlanta eller Atalanta? Jag ska säga Atlanta nu, för det låter lättare. Och i den första minuten så är det Atlanta med, jag vet inte om han heter Scozzarella eller någonting. Han var nära på att sätta in det där målet, men han missade precis, och det var matchens första minut liksom. Och sen några minuter senare, efter ett misslyckat anfall från Atlanta, så springer Christian Frier och med fin one-touch lyckas han brösta ner den framför sig och bli fri med målvakten och sätta in den där finessen snyggt i det nedre hörnet för målvakten, och otagbart för målvakten. Och Christian visade han där att Scozzarella från Atlanta hur man sätter in det där målet verkligen. Det är så här man gör, man kommer in och så sätter man in där, och så är det 1-0 för Milan, så gött. Men det är fortfarande bara 7 minuter, det har knappt gått 10 minuter av matchen. Där, alltså, det är så många highlights, och även Scozzarella, han tänkte okej, okay, det är så man gör mål, så sätter han också mål där. Atlanta, jag vet inte, jag ska säga Atlanta nu. Så han sätter det målet, och det är redan kvitterat på knappt 10 minuter av matchen. Så är det redan massa highlights och 2 mål redan, och det är helt CP-sjukt. Och inte nog med det, typ 3-4 minuter senare så spelar Atlanta här framför vårt straffområde, där de bryter sig in med Benitez som skjuter också in den där. Alltså, vad är det här för match? Det är verkligen en sjuk episod, det är inte sant. Det är inte så konstigt att den här episoden är så, det är inte sant att det här händer liksom. 13 minuter in så har Atlanta gått från underläge 1-0 till 2-1 ledning. Stod det Atalanta? Jag stör mig så mycket på det. Det hade varit tråkigt ifall det var Atalanta och jag säger Atlanta. Ja, ja, whatever. Vi får lära oss. Och sen i den 25:e minuten då är det Bonaventura där med ännu ett skott. Alltså Atlanta. Atlanta sitter och dominerar verkligen på hemmaplan. Alltså Benitez bryter sig in här och kan skjuta mål. Han missade precis där. Alltså de borde ha typ 5 mål just nu eller någonting. Okej, 4, det var 2 highlights. Och Christian lägger upp en hög djupledsboll för El Shaarawy som hinner upp den där. Han kan spela tillbaka till Christian, och det gör han också. Christian ser någon annan springa där, jag vet inte vem det är. Det är Nocerino på volley, men han missade precis. Han blev så galen. Det var så fint upplägg där. Han kunde bara ta ner den, finessa runt, jag vet inte vad som helst. Bara att han inte missar det, men det gör han. Och sen i den 42 minuten kommer fortfarande Atlanta, och de var nära den via Scozzarella igen att han ska göra mål där. Tredje målet för Atlanta. Ja, det stämmer lite mer. Men det är fortfarande första halvlek. Där är 45 minuter. Christian bryter sig in. Jag försökte skjuta här, men jag fattade varför Emanuelsson fick bollen där. Jag störde mig så mycket på det. Han fick iväg ett skott med målvakten med en fin räddning där. Och det är inte Atalanta. Ja, jag ser det nu. Atalanta. Ja. Ursäkta för alla de gånger jag har sagt Atlanta då. Atalanta. Och jag vet inte vad jag skulle säga, men nu tappade jag bort mig. Men i alla fall, i den andra halvleken så är det Christian som lyckas ta ner den här bollen och springer sig förbi och passa Emanuelsson redan i 47 minuten. Och vi kvitterar då, och hela matchen har knappt börjat liksom. Det är helt spännande att se vad som händer i den här matchen. Det är full med highlights i den här matchen. Och det står då 2-2 i den 47 minuten. Sen kommer Atalanta här i den 48 minuten, precis efter att vi gjort mål. Och Christian försöker bryta sig motståndaren och sno bollen, men bollen bara hamnar hos dem. Och han gör ett inlägg där till Scozzarella som också missar det där läget, och är inte bra.
Det är bra för oss då, men inte för dem. Och sen är det Christian som springer sig förbi, kör en mot en, passar också fram till Emanuelsson som kan spela för, tillbaka den till Christian via Montari och också skjuter ett direkt skott där. Och så är det via Christian vi tar ledningen då till 3-2 i den 60-50 minuten. Åh, så gött det är. Riktigt fint spelat här av Milan. Vi har bara one touch fotboll, Christian på direkt skott där och så står det 3-2, helt perfekt. Och sen är det 68 minuter, fortsätter vi att spela där Christian kan skjuta in den, men Capelli stod i vägen. Men returen hamnade framför Emanuelsson som stötade in det där fjärde målet för Milan. Och vi lyckades också vända från underläge. Vilken match alltså. Från att vi gör första målet och vår leder till att Atalanta vänder på typ 5-10 minuter. Och sen så i andra halvleken så tar vi hem matchen, och, eller än så länge i alla fall, till 4-2. Och vi ser ut att gå mot en säker seger. Och vad gör målvakten här? Alltså helt sjukt. Varför slängde han sig fram? Inte åt sidan. Det var, hade blivit galen om han gjorde mål där. Men Atalanta fortsätter att skjuta. De spelar faktiskt riktigt bra. Även om vi fick med målen med oss så spelar de nog nästan bättre fotboll än oss. Och vi ser att Pato som har precis blivit inbytt, han får också sitt mål precis efter att han har kritiserat så mycket för att han inte har gjort några mål. Och det är tack vare Christians fina assist där som han spelar en djupledsboll till Pato. Och Pato stöter hem den, och det, jag är bara glad för Patos skull att han lyckas sätta hem det här, sätta det målet och ta hem den här matchen. Spika fast resultatet för 5-2 för Milan i den här matchen. Och Christian spelade riktigt bra med två mål och många assist gjorde jag, ett assist. Och så den andra räknas inte med returen, tror jag inte. Vi får strax se, ja, två assist här. Och även två mål. Så det är första gången jag får 9,6 i match rating. Jag tror det är första gången också jag får över 7,0. Så det är bra att det går framåt nu i den här matchen. Och vi låg under också. Så det var bra att det gick hem liksom. Boateng blev skadad i den här matchen. Han blev utbytt någon gång. Jag kommer inte ihåg när. Jag tog aldrig med det i highlights. Jag glömde det, tror jag. Men han blev skadad i 4 veckor. Och ja, vi ser här även att Pato äntligen gör mål efter 5 matcher, står det, ja, typ. Så det var på tiden att Pato också gjorde mål, så det var jättebra. Så jag är glad för hans skull, för han är den bästa anfallaren i Milan just nu faktiskt. Det måste man vara ärlig och säga liksom. Och sen ännu ett stormöte i en Serie A-match där Christian ännu en gång får förtroende, och varför inte liksom, efter att det har gått så bra. Där Milan spelar mot Napoli i San Siro, så det är hemmaplan här. Napoli har inte Edison Cavani, jag vet inte vad han är. Han kanske har blivit köpt någon gång i transferperioden där jag inte har hängt med faktiskt. Så ser det ut. Och Milan efter de där 3 poängen ligger på 15 poäng med en match mindre spelad på en 8:e plats. Och vi ser att den här gången så startar managern Christian, Pato och El Shaarawy tillsammans alla 3 på en gång. Där El Shaarawy spelar, vad heter det, center attacking mid. Men det är Napoli som spelar här bäst i den 5:e minuten där Hamsik, tror han heter, får iväg ett skott, men Amelia räddar den skottet fint. Och sen 5 minuter senare det är Christian som spelar till Shaarawy som spelar till Pato som skjuter där, men det var ganska långt där. Och sen är det El Shaarawy här som bryter, och vi ser här, jag var girig, jag ville ha den passen. Jag kunde ha gjort något annat med det, jag ville bara skjuta mål, men ja, jag var lite för girig där, det måste jag erkänna. Så det lyckades inte helt bra. Och sen Christian, jag fick nästan kontroll över bollen. Det var lite för långt fram. Så målvakten kunde komma ut och stå i vägen och göra sig stor där framför mig. Annars hade det stått 1-0 för Milan. Men istället så är det Insigne, jag hoppas jag uttalar hans namn rätt, som gör mål i den 45:e minuten. Med en fin hög djupledsboll och så ytterskruv vänster, jag vet inte vad det heter. Men han gör i alla fall mål för Napoli. I den här, innan andra halvlek börjar. Och alltså den här episoden, det har varit fullt med highlights. Och det har varit fullt med det inte sant moment. I den här matchen så är det också en annan intressant moment, och ni kommer se varför.